Tim Björkström, det blir förlust på bortaplan mot Jönköping Södra med 3-2. Hur ser du på matchen? Nej, jag tycker vi inte alls kommer upp i standard och vi gör inte det vi ska. Och ändå leder vi med 2-1 i halvlek och tar snack om att vi ska sätta lite bakom och hålla i bollen andra, men det gör vi inte alls. Och får nästan inte tag i bollen alls. De kommer trycka på våg efter våg och då blir jobbigt. Och sen tycker jag domaren är med och avgör matchen, så det är tufft. Hur ser du på straffsituationen som ledde fram till 2-2? Nej, det är ett skämt. Alltså det, Pontus går fram och täcker bort spelaren så att bollen rör vidare till mig. Och jag lägger tillbaka den till Weber och sen plötsligt är det straff. Det finns inte ens. Vad är det som föranleder att en 2-0-ledning tappas till en förlust med 3-2? Ja, om jag hade haft svar på den frågan så... Det tycker vi inte får ta tag på dem. Och sen när vi väl har bollen så... Känns som att vi har en kanske 5 sekunder sen tappar den direkt. Får inga bra anfall och... Det är jobbigt när de kommer våg efter våg och då blir det tungt. Får man springa mycket. Och det känns. Jag hoppas att du kan sova på bussen hem så att du kan ladda om mot Halmstad hemma på måndag. Ja, det hoppas jag med. 3 poäng då.